Ja, hej, tappra ni som har suttit så länge och tappra juryn. Nu ska vi förflyttas till Malmö på biografen Kapitol där spelmännen ville ha en spelmanstävling. För det var första gången på 24 år som man ställde in de där Andersson-tävlingarna i Malmö. Så 1934 möttes man där. Och så plötsligt dök det upp två stycken unga män med varsin fjol, nej, träskofjol i handen. Och den ena var den. Och spelmännen, det var redan nämnt som du sa, Peter. Det var min far och kollega Bernt. Och så möttes de då av den här ledaren som skulle ta emot dem. Men han kände inte igen dem. Så sa han, oj, vad ska ni här göra? Ja, vi vill spela träskofjol. Ja, så, varför det? Vad ska ni spela? Ja, vi vill spela rumpedarra. Och vad är rumpedarra för någonting? Ja, det är en sån där snabb låt i tretakt. När vi spelar så hoppar rumporna på dem som dansar. Men det är egentligen med cirka. Ja, var kommer den ifrån? Har ni själv hittat på den? Sa han som ledde det hela. Nej, den har jag fått av Nils Christensen i Valtkärra, sa Karl-Erik Berndt då. För han, Nils Christensen, sjöng den och spelade den för mig så jag tecknat ner den. Nu vill vi spela den med cirka. Det kallas för Valtkärra med cirka. Många här är säkert vana vid, eller har spelat den. Och de här två pågarna, min far och Karl-Erik spelade. Och så sagt den ena var att jag ska filma den här. Ja, några frågor. Jag kan säkert ha glömt något. Jo, jag glömde en sak. Nu vill jag krypa in i kroppen på Ola, heter han? Han är Björns Polagård. Bror Dahlgren. Jag vill krypa in i Bror Dahlgrens kropp. För jag var så förtjust i hans rumpa där han spel. Så ska vi se om jag lyckas krypa in i den kroppen. Jag är nästan lika gammal som han var då. Ja. Farfar satt, han var född 1865 och jag minns när han spelade för mig en polka när jag var 7 år gammal, för jag hade precis varit i skolan 1952 och när läraren frågade, vad gör din pappa så? Och då minns jag att jag sa, ja, min pappa spelar fiol och min farfar spelar flöjt. Och alla tittade på mig, det var ingen annan som hade berättat om deras föräldrar som jag på fritid. Så därför minns jag att jag hörde här Nektorgalspolkan första gången när jag var 7 år gammal. Sen har vi fått tecknat ner den, sen är den spelad lite här och där. Nektorgalspolka av min farfar Anders Bengtsson. Har vi glömt det? ja, ska vi se. Skeppning. Ja.
vatten. Tack. Jag hade tre lättare med mig, men man fick bara spela två. Ja, jag vet. Jag var okej, jag hade ju tre lättare med mig. Okej, då blev det en extra utan tävlan. Jag kom tillbaka från Amerika för en månad sedan med lustspel i Lund. Vi hade spelat där på inbjudan av Nisvastämman. Och då tänkte jag, måste ta med mig en låt ju från Sverige som de känner till. Jag kan inte prata med de gamla gubbarna i Skåne med dem där. De i Minnesota där. De vet ju ingenting om spelmän här kanske, men så tog en som Ville Moberg kanske gick och lyssnade på när han gick på marknadsplatsen i Eriksmålen, heter det? Eriksmålen, ja det heter det där på gränsensmålen. Så jag tog den biten till mig till Amerika och den tyckte det var roligt att höra om Ville Moberg. Ja, det var det. Tack så mycket. Tack så mycket. Jag vill bara ha fler igen. Alldeles strax så blir det konsert. Hej. Och det är jag och min man Ted som kommer spela låta från Markaryd. Men vi ska plocka upp lite och stämma lite så vi kör väl igång om...